Ja, hejsan mina damer och herrar. Välkommen till Leo Morgan Ros YouTube-kanal. För sanning. Sannings-TV. Det här står det i nya tider. Expo och Säpo varnar för demonstration mot vaccinpass. Anklagas för att ta politisk ställning. Ja, så är, vad är det för fel på det då? Den 22 januari 2022 från redaktionen. Inför den stora demonstrationen mot vaccinpass som ägde rum i Stockholm i lördags varnar nu både Säkerhetspolisen och vänsterextrema Expo för att delta. En sådan här mobilisering har jag inte sett i den här miljön förut, säger Daniel Pohl, vd för Expo. Nej, den där Daniel Pohl, det vet jag vad det är för en individ. Jag träffade han personligen. Det var han som infiltrerade sig i Nationaldemokraterna. Men han gillar ju män. Den här individen. Alltså, tycker han att det är något konstigt att alla har slängt stridsyxorna åt sidan och demonstrerar för frihet. Är det så himla konstigt? Alltså det var ju, oj, att han får uppträda i tv, det är inte klokt. Men han är väl sänd utav Socialdemokraterna förstås. Även om det finns massa skäl att vara kritisk till covidpass är det svårt att veta att den här demonstrationen kommer att organiseras av konspirationsteoretiska grupper som använder det som en inköpsport till deras alternativa världsbild, säger han vidare till statstelevisionen SVT. Ja, det är ju Socialdemokraternas television, megafon. Även Säpo följer demonstrationen och varnar för att så kallade högerextremism närvarar. Nej, Säpo ska göra sitt jobb istället och varna för andra element som är i Sverige som Säpo själv har varnat för. Och då vet de säkert själva vad jag menar. Det här är tillfälle för dem att nå ut med sitt budskap men också träffa människor som är arga och upprörda i syftet att rekrytera, säger Susanna Trehörning, biträdande chef inom författningsskydd och kontraterrorism vid Säkerhetspolisen. Ja, hon vet ju inte vad hon pratar om. Vill hon att hennes barnbarn ska bli tvingade att ta det här, att vi ska införa en diktatur, va? Hon är ju hutlös. Hon betyder dock även att Säpo är för demonstrationsfrihet. Vi värnar verkligen om demonstrations- och åsiktsfrihet. Det är en grundbult i demokratin. Alltså, vilken då demokrati som håller på att spåra ut? Men det är viktigt, det viktiga att tänka lite till grann innan. Vad är det jag vill göra vid den här demonstrationen? Och vad är det jag står för, säger hon. Nu får Säpo kritik från debattören Fredrik Morenius som påpekar att myndigheterna inte gick ut och varnade för att vänsterextrema deltog i Black Lives Matter-protester som urartade i våldsamheter. Fredrik Marenius säger: ursäkta, men Säpo, Totalförsvaret, SVT etc. gick ut och varnade för att delta i den gigantiska och sedermera vänsterextrema våldsamma BLM protesterna för ett halvt år sedan. Alltså,
Jag håller med Fredrik det fullständigt. Varför gick de inte ut och varnade för den demonstrationen? När de slog sönder hela stan, så gott som. Säkerhetspolisen vill uppmärksamma att högerextrema kan använda demonstrationerna som ett plats för rekrytering. Alltså det här är det vore dummaste jag någonsin har hört talas om i mannaminne. Ska det inte, det spelar väl ingen roll var de kommer ifrån, de som demonstrerar det här. Säp och varna för våldsbejakande högerextremister på coronademonstrationer. På lördagen genomfördes demonstrationer mot vaccinbevis i Stockholm och Göteborg, men även på flera andra håll i världen. Nu varnar Säpo för våldsbejakande högerextremister. Han sökte sig till tidigare coronademonstration i Sverige. Jag tycker det här är förfärligt. Ja, de är väl utsända ifrån Socialdemokraterna givetvis. De är ju livrädda nu. Jag tycker att den här människan som jobbar inom Säpo ska skaffa sig ett annat jobb. Och vad är högerextremism? Och vad är vänsterextremism? Förklara det. Har inte alla lika rätt att demonstrera? Jag blir så jävla förbannad på det här. Glöm nu inte att trycka på klockan så får ni nya anvisningar och prenumerera, det är gratis. Och en sista grej vill jag säga, och det är så här att nu har de gått ut och sagt att pandemin kommer att upphöra snart, och det är glädjande. Lite glädjande ska också ha. Hej då.